varmt välkomna och välkommen till Jenny. Ja, tack Karin. Allihop. Det är så roligt att se så många svensktändiggare på en och samma gång. Det här är ju mitt absoluta favoritämne. Och jag blir bara mer och mer fascinerad ju mer jag lär mig om Svenskt Tenn. Dess föremål, formgivare, historia, allt. Hör ni mig bra där på? Ja, det är bara lamporna som är lite irriterande. Ah, kan vi släcka ner lamporna lite Mats där bak? Mats skyndar iväg. Jag tror vi alla har olika favoriter från Svenskt Tenn. De har ju under sina 91 år haft ett fantastiskt sortiment. Otroligt brett, spännande, exotiskt, högt och lågt. Så det finns mycket att botanisera om och runt. Och deras 90 år dryga är ju också otroligt innehållsrika. Utspelar ju sig över nästan hela världen. Och ibland när man läser om Estrid Eriksson och vad hon hann med, så häpnar man. Och det här var ju en tid när man inte hade e-mail och man kunde inte boka resor på nätet. Utan hon var ju otroligt driftig och spännande. Då kör vi igång. Vi ska ju hinna med en hel del. Vi ska dels titta och göra lite spännande nedslag i Svenskt Tenns historia. Titta på föremål, formgivare. Och sen ska vi fundera lite på när man handlar Svenskt Tenn-föremål på auktion och antikhandel. Vad är bra att känna till? Och sen sist, eller på vägen, medan vi gör det här ska vi fundera på vad är det som gör Svenskt Tenn så spännande? Det är ju, vissa föremål är ju så, tycker man ju så mycket om. Varför gör vi det? Det är nästan lite magiskt ibland när man är i Stockholm och känner att man måste bara kika in lite snabbt. Det är som en magnet. Man dras dit. Vad är det som gör det? Och det tror jag vi kan svara lite på under vägen. Då börjar vi i nutid. Det här är en ganska modern bild från Svenskt Tenn förra våren. Väldigt frodiga, härliga, färgstarka inredningar. Det är ju lite den trenden nu också. Att ha en eklektisk inredning som innehåller väldigt mycket. Många stilar ska man blanda och det ska vara personligt. Jag tror Estrid Eriksson som grundade Svenskt Tenn hade tyckt väldigt mycket om det än idag. Den här bilden är lite kul också, för här ser vi att Svenskt Tenn har ju inte bara sålt egna föremål som de själv, som Estrid Eriksson och hennes formgivare har formgett, utan även tagit in mycket andra föremål. Vi ser till exempel, ska vi testa den här. Den här fina vikskärmen till höger, det är ju Piero Fornasetti från Italien. Och Svenskt Tenn hade ju under lång tid ensamrätt på hans föremål i Sverige. Nu tror jag det har luckrats upp lite. De har ju fortfarande mycket Fornasetti-grejer. Här har vi en lite mer avskalad bild från 80-talet. Jag tror efter det brokiga 70-talet så kände man för det här lite mer avskalade. Och här ser vi ju många av de möbler som vi idag säger är klassiker från Svenskt Tenn. Tittar vi på det här vitrinskåpet längst bak, tycker jag är ett av Josef Francks vackraste möbler. Det står på svarvade trissor och nästan svävar. Och det ritade han 1943. Han tyckte ju väldigt mycket om vitrinskåp och det gjorde Estrid Eriksson också. Och det här var det sista vitrinskåpet han ritade. Jag tror att han tänkte att nu kan det inte bli bättre. Framför vitrinskåpet står det här vackra nationalmuseiskåpet med 19 lådor. Det ska vi prata lite mer om sen när vi kommer längre fram. Sen har vi tre fina stolar också till höger i bilden. Frank vill ju ha lätta möbler, gärna stolar som man såg genom ryggarna. Och så hans vackra tyger såklart. Brasil tror jag vi har där på svart botten. Här har vi en rolig bild från butiken. Det här är 50-tal. Det är säkert en utställning med olika dukningar. Vi ser Estrid Eriksson själv. Ni kanske kan gissa vem av damerna det är. Precis, vi har ju två damer i förgrunden. Det är Estrid där till vänster med pärlhalsband. Hon är väl i 50-årsåldern här. Det är lite kul att se den här bilden och se alla tygerna på väggen. Franks tyger som hänger som en härlig fond. Och så då de olika dukade borden.
Det är blommig duk, enfärg duk, rutig duk. Ingen duk alls, säkert vackra tabletter. Den här bilden är ju lite festlig, för här tänker man, är detta Svenskt Tenn? Det här är en bild från 1932. Den enda färgklicken i den här kompositionen, det är de blå vindruvorna på mitten av bordet. Det säger en del om Svenskt Tenn på den här tiden. Och så har vi då en av de första bilderna, tror jag, från en Svenskt Tenn-utställning. Det är 1925. Estil startade ju sin verksamhet 1924, så det här är året efter. Och vid den här tiden säljer man ju bara tenn. Vi kommer tillbaka till den bilden också. Det här är en intressant utveckling att se. Fantastiskt. Estil Eriksson, vem var hon? Jag tror ni kan ganska mycket om henne redan. Uppvuxen i Jo, dotter till paret som drev stads- och badhotellet. Kanske var det där som hon fick upp intresset för dukade bord på stadshotellet. Hon kom till Stockholm och gick på tekniska skolan. Det är det vi kallar för konstfack idag. Åren 1913-18. Här är hennes hem, uppväxt hem i Jo. Varför jag med den här bilden från hemutställningen på Liljevalchs konsthall 1917, det var för att Esti var säkert där och tittade. Hon var ju då student på tekniska skolan. Vi gick säkert dit med sina kurskamrater. Den här hemutställningen var ju lite en fortsättning på vad man hade visat här i Malmö 1914 på Baltiska utställningen. Som det var ju 100-årsjubileum förra året. Det var en baltisk utställning, var en utställning för länder runt Östersjön. Och de svenska bidragen, det som Sverige visade där, fick ganska dålig kritik från svenska slöjdföreningen. Det var mycket föremål i nytillverkade föremål i gammal stil. Till exempel tunga kristallglas med tjocka skär och skärningar. Och Svenska Slöjdföreningen sa att vi måste förnya formerna här i Sverige. För ute i Europa var det ju mycket förnyelse på gång. Och då sa man att vi måste göra någonting för att skapa vackrare vardagsvara. Och det var ju det som var parollen. Och 1917 då på Liljevalchs blev första försöket, kan man säga. Och för att lyckas få fram den här vackra vardagsvaran så började man anställa konstnärer till industrin. Det var det som var nyckeln. Och då kom till, det var då till exempel Edvard Hall och Simon Gate kom till Orrefors. Arthur Percy, som många tycker om idag fortfarande, kom till Gävle på Slinsfabrik. Och Wilhelm Kåge då, som har ritat den här fischen till hemutställningen, han knöts till Gustavsberg. Så det här var en stor förändring i svensk designhistoria. De som deltog på hemutställningen 1917, det var Carl Malmsten till exempel. Det här är lite gammaldags former på de möblerna, men de var då rödlackerade. Så jag tror de var ganska tuffa. 18. Och då åker hon hem till Jo och jobbar en termin som teckningslärare. Men jag tror inte hon tyckte det var så kul. Så hon kom tillbaka till Stockholm igen efter en termin. Och så kan det ju vara. Men är man uppvuxen och så pluggar man i Stockholm och så, kanske inte sådär jättehäftigt. Så hon återvände till Stockholm och jobbar en kort period på Svensk Hemslöjd. Och sen så jobbar hon 4 år på en butik som heter Vacker Vardagsvara. Och de hade en liten tennverkstad. Så det antagligen är det som kanske hennes intresse för tennet väcktes. 1924, vad händer i Sverige då? Kvinnlig rösträtt är ju ganska nytt. 1919 kommer en lagändring då som tillåter kvinnor att rösta. Och 1920 är första valet där kvinnor deltar. Det är ganska otroligt att tänka sig. Det är inte så länge sedan. Och här har vi glada valarbetare från 1924. Här har vi Tegelbacken i Stockholm 1924. Spårvagnar, bilar, en liten häst.
sticker ut huvudet där till höger. Det var ganska goda tider nu. Det var en bra tid att starta företag. Det var bra ekonomi och framtidsoptimism. Vad händer med er? I Stockholm på den här tiden, Greta Garbo går mannekäng på varuhuset Pump. Slår igenom i Gösta Berlings saga 1924. Och sen kanske ni tänkte på när ni hörde, när ni kom in, att ni hörde musik i högtalarna. Och det var Rhapsody in Blue, George Gershwins låt, hit, som slog igenom då i New York 1924. Den 24 oktober 1924, då öppnar Essie Eriksson portarna till sin butik. Med sig har hon en formgivare som heter Nils Fogstedt, som hon har lärt känna på sitt förra jobb, på Vacker Vardagsvara. Och han följer med som konstnärlig medarbetare. Själv har Estrid ett litet arv med sig från sin, efter sin far. Och det blir som ett litet startkapital. Och de hyr först en liten verkstad på Kungsholms torg, där Estrid själv bor i samma hus. Men snabbt hittar de en ny lokal på Smålandsgatan, som då både är verkstad och butik. Och det är alltså tändverkstad som hon har där. Smålandsgatan ligger lite strax bakom NK, ner mot Birgalsgatan. Här ser man ett reklamtryck från 1924. Förslag uppgöras kostnadsfritt och allehanda föremål i tenn, lämpliga som hedersgåvor och bröllopspresenter. Inskriptioner efter önskan. Här har vi Estrid själv på Smålandsgatan. Det här är ett kul foto, det har jag aldrig sett förut. Och här ser man henne in action i tennverkstan. Hon formgav ju mycket själv. Och Nils Fogstedt var ju då också en viktig person. Hon var ju tidigt ute med att tänka på varumärke. Hon skapade direkt en logga för sitt företag. Och den här loggan känner ni igen. Alla tändföremål stämplas ju med den här. Så det är det bästa beviset på att det är ett föremål från firma Svenskt Tenn. Acke Kumlin och Bertil Lybeck var illustratörer och konstnärer vid den här tiden. Här ser vi, så här ser tändföremålen ut. Ni får hemskt gärna gå fram och vända lite på det jag har med mig och se hur stämplarna ska se ut. Ska vi se vilket håll? Från vänster, från ett håll, så ser vi ju Sankt Erik. Det betyder att föremålet är gjort i Stockholm. Det är ju Stockholms skyddshelgon. Och i mitten då det fina änglamärket. Och sen till höger har vi en årtalsstämpel. Och de är lite kul att kunna. C8 är 1929. D8 då, David 8, är 1930. Och det brukar jag ha lite som kom ihåg-regel. För det är ett lite magiskt år 1930 med Stockholmsutställningen, den stora funkisutställningen. Så då vet man att är det stämplat före 1930, då är det tidigt. Det finns ju samlare på föremål som är stämplade före 1927. För då vet man att det är gjort på Smålandsgatan. Och sen flyttade ju firma Svenskt Tenn till Strandvägen. Så de här åtalsstämplarna är kul att ha lite. Man kan ha en lapp i handväskan när man är ute. Ibland ser man ju tennföremål som är stämplade Svenskt Tenn med vasaler. Det bara står Svenskt Tenn. Och då, det betyder att föremålet är gjort i Sverige, men det är ju inte från firma Svenskt Tenn. Och det är lite klurigt. Men i Ängla stämpeln med Sankt Erik och årtal, då är det ingen snack. Och typ, ja. Varför var det just Ängla? Ja, det är en bra fråga. Gammalt tenn har väldigt bra kvalitet. Brukar man ibland kalla för änglatenn. Eller hur Mats, du som kan de här lite gamla föremålen. Är det inte en sån... Men det finns...
känns, det kan man kolla upp lite grann, men jag tror det här gammalt fint tenn som innehåller en hög halt av... De kallades änglasemplar. Ja, precis. Och ju fler semplar det var, ju finare var det tennet. Så där kunde det vara fyra änglasemplar. Ja, olika änglar. Nej, så likadana ut. Ja. Äldre tenn med många olika änglasemplar. Det betyder att det var hög kvalitet. Och jag tror att SD tänkte så, då ska jag ha ängla i min logga, eller min stämpel. För det här kommer att vara tenn av hög kvalitet. Som kanske gjorde den kopplingen. Från vilket år så du började stämpel med denna mikronstämpel? Det började hon med direkt 1924. Men föremål från 1924 är väldigt ovanliga. Men nu kommer vi till den här bilden igen från 1925. Man kan kika lite närmare på föremålen. Det är sannolikt Nils Fogstedt som har formgivit dem. I bakgrunden ser vi en blyertsteckning av hans bror Arvid Fogstedt. Och så då antagligen gröna stearinljus i ljusstakarna. För det tyckte tenn var, Estil var vackrast mot tennet. Det var grönt. Det är lite kul med de här föremålen, för när jag satt och förberedde inför den här presentationen så hittade jag just de här föremålen, eller i varje fall likadana. De har klubbats på en auktion för inte så länge sedan. Och där ser vi, det är precis den kaffekannan som visades 1925, och det roliga är att de här är stämplade 1925 också. Och då kan man se lite hur de ser ut i närbild. Du är en fin kaffekanna med flätat rottinhandtag. Och så då mjölk och grädde till. Och de här är då stämplade Y7. Och det är 1925. Det är ovanligt. Och då tycker man, de här borde ju betinga ganska mycket pengar egentligen. Det är väldigt spännande. Rent musealt nästan. Men klart formen är ju inte så upphetsande på de här lite äldre föremål. Och därför blir det ganska rimligt pris tycker jag. 5 500 för det här lilla sättet. Det är en ganska spännande köp. Nils Fogstedt gjorde ju otroligt mycket fina föremål. Här är ju ett lite mer känt föremål som han gjorde, men det är också 20-tal, så det är tidigt. Det är en handspegel med svärtat trähandtag och mytologiskt motiv på baksidan av spegeln. Det här klubbades på Stockholms auktionsverk i höstas. Det är lite högre priser, 9 500, och så lägger man på 20% provision. Så det är en väldigt attraktivt föremål. 1925 var ju ett otroligt spännande år i firma Svenskt Tenns historia. Det är ju fortfarande ett väldigt ungt företag. Men det är ju året för den stora världsutställningen i Paris. Och det var ju, för de svenska företagen som deltog där var ju otroliga framgångar. Orrefors blev ju internationellt känt med sitt vackra graverade glas, som då Simon Gata och Edvard Hald formgav. Vive Nilsson deltog, slog igenom, fick guldmedalj i kategori silver. Näverkvarns bruk gjorde ju fantastiska, ni kan titta på, googla på internet, tror jag på att säga, på världsutställningen Paris, Näverkvarn, och se deras fantastiska pelare som de gjorde då i Sveriges paviljong i Paris. NK slog igenom. Det var otroligt framgångsrikt för svenskarna. Sverige tog flest medaljer näst efter värdlandet och Frankrike. Kutym är alltid att värdlandet får flest. Men sen kom Sverige. Det är lite häftigt. Och firma Svenskt Tenn är såklart med i Paris 1925. Och Estil får guldmedalj i kategori någon av metallkategorierna. Och det är ju helt osannolikt egentligen. Och jag tror... När hon startade sin firma i oktober
1924. Den här utställningen är som vi ser i april 1925. Det är alltså bara ett halvår efter att hon har startat sin butik. Jag kan ju tänka mig hur lång framförhållning man skulle ha om man ville delta i Paris. Man skulle säkert skicka in ritningar och arbetsprover och allting. Så hon måste jag börja tänka på det här innan hon startar sin firma. Jag tror hon hade siktet inställt på Paris. Och så tänkte hon, jag behöver en firma och jag behöver en logga och en fast adress. Nu satsar vi. Och det är ju ganska typiskt för henne. Jag tror det är att hon hade en otrolig förmåga att satsa högt och komma dit. Och hon är ju 30 år. 31 år fyller hon 1925. Och den här världsutställningen i Paris, i och med att det var så stora framgångar för Sverige, så gav det mycket positiva effekter. Åren därefter så bjöds svenska företag att ställa ut, till exempel i USA. Så Eskil Eriksson ställde ut i New York, Chicago, Philadelphia och visade upp sina föremål. Och det ledde till att hon fick en väldigt bra amerikansk kundkrets. Frakta grejer över Atlanten och planera montrar och så. Hur kommunicerade man egentligen? Hade man språkkunskaper? Och det måste ju ta så lång tid. Vilka stora projekt. I Paris ställer ju också Anna Petrus ut. Det är ju hon som gör alla de här fantastiska föremålen för Neve Kvarns bruk. Och jag tror säkert att Estrid Eriksson och Anna Petrus känner till varandra mycket väl. De kanske träffas i Paris också. Anna Petrus var ju en väldigt spännande konstnär. Och det var slutet av 20-talet som hon knöts till Svenskt Tenn. Hon gjorde mycket fina föremål. Ni känner ju till hennes lejon i olika former, till exempel. Den här burken är väldigt härlig, tycker jag. Stämplad B8. Nu kan vi fundera på vilket år det är. Och vi sa att D8 var 1930. 28. Ja, 28 hör jag här från den delen. 1928, ja. Så det är en tidigt föremål. Den gick för nästan 8000 på Bukowskis. Och det är också ganska prisvärt. Den har en inskription på locket. Och det är sånt där som kan dra ner lite grann. Här har vi Anna Petrus själv. Hon var yngst i en syskonskara på 5 barn. Hennes pappa var professor i Uppsala. Och hennes mamma dog när Anna bara var 11 år. Och pappa ville ju att Anna skulle bli jurist. Men Anna ville bli konstnär. Och det var ju inte poppis. Men hon var envis. Och så hade hon med sig ett arv efter sin mamma. Så hon var i stort sett ekonomiskt oberoende. Och det kanske var en förutsättning i den här tiden också för kvinnor. För att kunna bli konstnärer. Att de själv kunde finansiera det. Alla åkte till Paris och skulle utbilda sig som konstnärer. Och bara åker hon då? Hon åker till London. Antagligen bara för att gå lite, vara lite motvalls. Men hon går även på konsthögskolan i Stockholm. Och där byter hon namn då till Anna Petrus. Det finns mycket att berätta om Anna Petrus. Jag kan verkligen rekommendera om ni går in också på, om ni känner till YouTube, där man kan titta på filmer. Så kan man hitta den här underbara filmen när Anna Petrus och Isak Grünewald dansar. Och den spelades in 1915 och det var ju rena skandalen. Den är ju helt underbar. Först är det Isak Grünewald och Sigrid Hjertén som dansar och sen byter de lite partners. Så är det då Isak och Anna. Jättefin film. Anna var ju dansare också utöver konstnärskapet. 1920 så är det motigt för henne, för hon står inför en stor utställning i Stockholm. Det ska bli hennes genombrott. Och ateljén är full med nya konstverk. Och då börjar det brinna natt. Men hon och hennes man och barn räddar sig ut, men alla konstverken i stort sett förstörs. Och det här blir ju sån jobbig motgång såklart. Så hon reser ut i världen, Nordafrika, Italien, får nya impulser. Och kommer hem och börjar formge fina föremål i Tenn.
Och så är det då världsutställningen i Paris och där får hon väldigt mycket positiv. Och sen knyts hon till Svenskt Tenn några år. Och där gör hon ju sitt fantastiska lejon. Jag tror det här är ett av Svenskt Tenns mest kända föremål. Om man ska säga ett tennföremål, då tror jag de flesta säger lejonet. Det finns fortfarande att köpa. Det har ju tillverkats under, det måste ju vara sen sent 20-tal då ända fram idag. Och det är fortfarande så omtyckt. Det är ganska fantastiskt. Här är ett annat föremål av Anna Petrus som jag tycker är fantastiskt fint. Det är en ung kvinnas huvud. Varför var Anna Petrus så kort tid på Svenskt Tenn? Hon gjorde så fantastiska föremål. Kan det vara så att Anna Petrus var ju också en otroligt stark personlighet, precis som Estrid Eriksson. Och Estrid använde ju gärna Anna Petrus lejon och olika föremål och liksom satte ihop dem lite på sitt sätt. Hon kunde sätta ett av Annas lejon som en lockknopp eller som ljusstake, eller det här huvudet gjorde hon en nåldyna av till exempel. Vad sa Anna Petrus om det? Ja, det var nog inte jättepoppis. Och jag, det kan ju vara att de här två starka personligheterna, det gick inte. Så jag tror ju Anna Petrus i stort sett jobbade nog inte kvar 1930. Det var de här korta åren som hon fångade mycket som ju görs än idag. Ja, nu börjar vi komma in på en stor händelse i Svenskt Tenns historia. Och det är ju flytten till Strandvägen. Jag tror det här måste ha varit en fantastisk tid för Estrid Eriksson. Den nya butiken på Strandvägen som Uno Rehn inleder. Han är en av de mest kända funkisarkitekterna i Sverige vid den här tiden. De här konvexa fönsterna som vetter ut mot Strandvägen väckte mycket uppmärksamhet. De beställdes från England och man fick till och med personal från England för att sätta de här på plats. Och här ser vi då en bild från butiken. Prydliga expediter. I ett PM från SD då, 1927 till sina expediter skriver hon: diskret klädsel. Absolut inga starka eller ögonfallande färger. Absolut inget ärmlöst. Inga överdrivna modefrisyrer och bekväma skor. Ni ser den lilla fågelburen där till vänster. Där sitter då Estrids kanariefågel Figaro och sjunger. Han var med såklart. Det sägs att Estrid någon gång i slutet på sin karriär fick frågan varför blev Svenskt Tenn så framgångsrikt? Och då sa Estrid: mycket jobb, mycket tur. Och så lille Figaro såklart. Det här är ett fantastiskt tennmöblemang som gjordes på Svenskt Tenn 1928-1929. Det beställdes av en rik amerikanska som heter Mrs. Crow. Nu får jag kika mina papper, hon heter Crow. Men det var nog Mrs. Crow. Hon var i Stockholm. Just det, Mrs. Crow, ja. C-L-O-W. Hon var i Stockholm sommaren 1928. Det sägs att hon bodde på Grand. Dagen innan hon skulle åka hem så frågade hon lite i receptionen: finns det någon trevlig butik i närheten? Jag vill köpa lite presenter med mig hem. Och då sa personalen där att vi har ju Svenskt Tenn runt hörnet. Och Mrs. Clow gick dit. Och blev jätteförtjust i Tenn. Och köpte med sig mycket. Och så ringer hon från Grand nästa morgon. Och säger: jag vill beställa ett matsalsmöblemang i Tenn. Hon hade tänkt beställa ett glasbord från Lalique i Paris. Men har nu helt ändrat sig och vill ha Tenn. Det enda kruxet är att hon åker hem på kvällen. Så hon måste få ett förslag under dagen. Jag
Jag kan ju tänka mig att Stig Eriksson nappar på alla cylindrar. Sätter då arkitekt Uno Rehn i arbete. Och han ritar detta möblemang under dagen. Går bort till Grand och visar med henne och Mrs. Klaus säger perfect. Jag tar det. Och det är ett möblemang som består av tre bord kan man säga. Ett större och två mindre. Så man kan vara lite flexibel. På bordet ser vi en spegelplatå som Björn Trägård ritade. Antagligen med inläggningar av guldfiskar i äkta guld. Och på platån står då ljusstakar i form av näckrosor som också är Björn Trägård. Vi ser ett litet kuvertsätt. Estrid lät beställa gröna damasttabletter till bordet. Och stolarna var då citrongula. De finns inte med på bild, men antagligen lite mjuka stoppade citrongula stolar. I möblemanget ingick även en fantastisk vikskärm. 3,30 hög. Och det är alltså en mahognystomme som är klädd med tenn. Och de här zigzagmönsterna ni ser är mässing. Så otroligt flott. Det var ju Uno Rehn som gjorde taket i butiken på Strandvägen. Det har ni säkert sett. De har återskapat det. Tenntak med zigzagmönster i, eller rutmönster i mässing. Hela möblemanget skulle kosta 7000 svenska kronor. Och det här var ju 1928. När möblemanget var färdigt och stod i butiken på Strandvägen, det skulle väl besiktigas och packas in och skickas Mrs. Klaw, så kom en avdelningschef från Nationalmuseum förbi. Och Stavenov. Och han sa, det här får inte lämna landet utan att vi har fått visa det på Nationalmuseum. Och då ordnade man en utställning på Nationalmuseum och det var ett enormt erkännande för Estrid Eriksson. Och då visade man det här möblemanget, det var huvudnumret. Och sen visade man även andra tennföremål, det var ju fortfarande bara tenn. Och det här möblemanget väcker ju mycket uppmärksamhet, det är ju så magnifikt. Men sen är utställningen klar, man skickar möblemanget och Mrs. Klaw är jättenöjd. Sen går tiden och hon går bort och testamenterar det här möblemanget till Institute of Art i Chicago. På auktion till Sotheby's i Chicago. Som ordnar auktion. Och det här säljs med katalogtexten Sverige 60-tal. Och som tur var så är det en antikhandlare i Stockholm som, jag vet inte om han är där själv eller om han sitter och kikar på nätet. Och han vaknar och åker dit och köper det. För ett par tusen dollar. Som tur är. Och sen visar, och det är Paul Jackson, om ni känner till honom i Stockholm. Och sen visar han det här möblemanget på en antikmässa i Stockholm och även i Köpenhamn. Och det är fantastiskt. Och hans prislapp på det här möblemanget tror jag inte låg under 2 miljoner svenska kronor. Och nu vet jag faktiskt inte vad det är, om man har det kvar. Eller om man har sålt det. Det är en underbar historia. Kanske det här med möbler väckte lite någonting hos Estrid. Och sen 1930 var det ju Stockholmsutställning och Uno Rehn var ju en av huvudarkitekterna på Stockholmsutställningen. Och Estrid Eriksson satt med i juryn, så hon var också engagerad. Och hon hösten 1930 bestämde hon sig att jag ska också sälja möbler. Så hon lät, det var ju Uno Rehn, Björn Träd och mycket som ritade, ganska mjuka funkismöbler. Som vi ser här då, det här är en utställning på Röskaja, 1932. Och de färger som Estrid tyckte bäst om vid det här laget, det var svart och vitt och mörkblått till exempel. Hon inredde ett sovrum åt prins Sigvard Bernadotte på slottet i just de färgerna. Då var han 25 år. Hon tyckte hon även om duvgrått, gräsgrönt och jordbrunt.
Och så då lite blåa vindruvor som en färgklick. Lite alltihop. Men det är en ganska fin funkis tycker jag. Den påminner lite om belgisk, fransk. Om man jämför lite med vad man hade där nere vid den här tiden. Det här var på en utställning på Röska i Göteborg. Men, vad står inför dörren nu? Början på 30-talet. Då tror jag den största omvälvningen i Svenskt Tenns historia händer. Och det är ju Josef Frank som kommer till Svenskt Tenn. Och jag tänkte på det jag gjorde, satt och jobbade med det här föredraget, att mycket av det Josef Frank hade med sig när han kom, det finns ju kvar än idag. Det var en stor förändring just det här året och det lever ju vidare på något vis. Fortfarande. Här ser vi en interiör som Josef Frank har gjort. Han var ju verksam i Wien. Det är en firma som heter Haus und Garten. Det här är en interiör från 1932 då, före Haus und Garten. Josef Frank var ju funkisarkitekt. Han ritade lägenhetskomplex, privatvillor, möbler, textilier. Han var gift med en kvinna som heter Anna, som var svenska. Och där har då kopplingen till Sverige. Och de spenderade ju ofta somrarna i Fasterbo tillsammans med Annas släkt. Frank var ju väldigt känd i Europa. Han var ju funkisarkitekt, men inte alls på samma linje som Le Corbusier till exempel. Den franske funkisarkitekten som tyckte man kunde jämna hela gamla stan och bygga något nytt och fräscht. Josef Frank var ju lite mer humanist i sitt sätt att tänka. Så de hade ju mycket debatter, de här två intensiva debatter. Här ser vi en av villorna i Fasterbo. Villa Claesson från 1927. Det är ju ett av Sveriges absolut tidigaste funkisvillor. Det ritade Frank åt sin svåger och svägerska. Det fick ju mycket kritik när det kom på plats. Man tyckte det såg så konstigt ut, som en strandad båt. Den översta våningen är ju nästan som en styrhytta. Man kan sitta och titta ut över havet. Det är ju fantastiska hus. Det är väl 5 villor i Falsterbo. Vi ser vad de andra efter Villa Claesson. Så kom Villa Karlsten ungefär samma år. Och sen 2 små sommarvillor, Villa Sett och Villa Loftman. Och sen 1936 kom ju det stora fantastiska, tycker jag, Villa Vettje. Det är ju en organiskt formad funkisvilla som är helt fantastisk i svenska måttmätt. Det finns ju en jättefin bok om Fasterbovillorna. Jag vet inte om den finns att köpa ny, men man kan säkert kolla på antikvariat och sådär. Esti Riksson och Josef Frank hade ju haft lite kontakt. Josef Frank var ju med i Paris på världsutställningen och ställde ut. Esti Riksson har säkert sett hans inredningar. Hon läste mycket inredningstidningar. Hon hade vänner som hade matsal med Josef Frank möbler. De tyckte hon om. Så hon kände ju till honom. Och redan 1932 så var de i kontakt och Estrid beställde lite ritningar och så. Och Josef Frank var ju jude. Och i början på 30-talet i Wien så han kände sig inte säker, han och hans fru. Utan de började fundera på att lämna Österrike. De tänkte på USA. Kanske London. Men sen hade ju den här kontakten med Estrid Eriksson börjat och hon erbjöd honom att komma till Stockholm och han tackade ja, och det var ju fantastiskt. Jag tror det var mycket tack vare också att Anna hade sin släkt i Sverige. Liljevalchs 1934, det blev ju på något vis startskottet för Josef Frank på Svenskt Tenn. I butiker på Strandvägen så åker ju nu alla funkismöblerna ut. Och in kommer ju bara Josef Franks möbler och hans
fantastiska tyger. Det är nästan som man tycker lite synd om Uno Ren och Björn Trädgård och deras stil. Men jag tror S.J. Eriksson, hon var stensäker på att det här var helt rätt. Så butiken blev helt omvändad. Och så då på Liljevalchs konsthall så är det en utställning med Sven Sten, Carl Malmsten och Elsa Gullberg. Som ju var lite av en konkurrent på den här tiden. Hon hade också en inredningsbutik. Och Gullbergs och Malmstens inredningar är ju svala, lite försiktiga inredningar. Medan då Sven Sten visade här, och det fick ju en del kritiker att hoppa högt. Dels att ha ett stort vidöppet barskåp, välfyllt med flaskor och glas, och framför det då ett leopardskinn. Sen soffan till höger känner ni säkert igen, det är den här Liljevalchssoffan, och den har ju fått namnet efter den här utställningen. Har man suttit i den så vet man att fötterna sticker ju nästan rakt ut, den är ju så stor. Och så då klädde det här engelska blommiga kretongtyget. Alltså det var ju någonting helt nytt. Det var en spännande början. Många av de möbler som Frank ritade för Svenskt Tenn är ju som sagt klassiker. Jag tror det här runda bordet är nog det mest kända av Svenskt Tenns möbler, skulle jag gissa. Josef Frank tyckte ju om runda bord. Det bröt jag av mot rummet, annars så fyrkantiga. Och det här är ett otroligt vackert bord. Ofta är skivan fanerad med almrot, det är nästan det allra vanligaste. Och så då benställning i valnöt. Vad som är lite festligt med de här borden, det är ju att de ibland när de går på auktion eller i antikhandel så kan de kosta mer än vad ett nytt. Och det är lite svårt att förklara för någon som inte riktigt är i branschen hur det kan vara så att ett begagnat bord kan kosta mer än ett nytt. Men ibland är de här gamla borden, de är lite ljusare, de kan ha en väldigt vacker, den här almrotsfaneringen, det är ju inte ett stycke utan det består av många olika delar som då har pusslats ihop på ett ibland alldeles underbart vackert sätt. Och då kan det leda till snäppet högre priser än nypris. Nu kommer vi till Nationalmuseiskapet. Nu ser jag också att klockan är 7:20. Vad säger du, Jenny? Är det naturligt eller vill du vara lite till? Nej, jag känner ni för lite kaffe och bakelse kanske. Så kan vi ta det. Så ni är välkomna tillbaka sen. Ja. Okej, ska vi fortsätta? Jag hade tittat lite på Josef Franks ankomst till Svenskt Tenn och hans fina villor i Falsterbo. Och det fina runda trebenta soffbordet. Och nu kommer vi till Nationalmuseiskåp som jag tänkte jag bara måste ha med. Det är som fantastisk möbel. Vi har inte hunnit så mycket. Det här är ett skåp som han ritade 1938. Det är ganska tidigt. Det intressanta är på hans... Hej, vi har precis kört igång så ni har inte missat det. På ritningarna till det här skåpet så kallar han det för skåp med 21 lådor. Och räknar man lite snabbt så ser man att det har ju bara 19. Och då tror jag att vi kanske börjar komma på spåren till det här. Varför tycker man så mycket om Josef Franks föremål? Vad är det som gör att de är så fint gjorda, att man känner lite hur hjärtat bankar lite snabbare? Jag tror han var fantastisk på att komponera. Det ser vi i hans textila mönster också. De är ju fantastiskt skickligt komponerade. Det är en sån balans. Det finns liksom inget början och slut, utan det är ett flow som känns väldigt behagligt och trivsamt och vilsamt. Han sa ju själv att han var ju funkisarkitekt, men han sa att tyger och mönster är bra för det stimulerar ögat och det ska vara en vilsam stimulans. Det tycker jag man ser på det här fina skåpet. Och där är som en böj i det skåpet, en våg som går igenom. Det har jag faktiskt inte sett tidigare, men det var någon som berättade det för mig.
den här fina böjen. Varför heter det Nationalmuseiskåpet? Det var en stor utställning på Nationalmuseum igen 1952. Och då visades det här skåpet. Och Nationalmuseum köpte in det skåpet till sina samlingar. Det är därför de har fått det namnet. Det är ofta fanerat med något som heter Vavannarot. Som låter exotiskt för mig idag. Benställning av valnöt. Det här är ett skåp som jag tycker att man kan köpa på auktion och antikhandel faktiskt lite billigare än nypris. Det ligger på 130 000 i nypris. På auktion går de faktiskt runt 80-90. Det är ju mycket pengar det också, men där kan man nog, om man vill ha ett sånt här och önska sig, så kan det vara ett alternativ. Kommer vi till en stol som brukar kallas för Golden Gate-stolen. Den är formgiven 1936. Och den visades i San Francisco 1939. Av då firma Svenskt Tenn. 1939 var nog ett fantastiskt år för S.E. Eriksson. Man var med på utställning i San Francisco på västkusten. Sen var man med på världsutställningen i New York på östkusten. Och bara den logistiken runt hela det måste ju varit enorm. Om vi börjar i San Francisco, ni som var såg Svenskt Tenn-utställningen här för ett par somrar sedan kommer kanske ihåg San Francisco-mobben som vi hade byggt upp. Det är ett kombinerat sov- och vardagsrum. I den vänstra delen då vardagsrum med den här roliga odjursmattan. Som ju bara är så härlig. Den finns ju än idag, men den är ganska tätt, tuftad. Ursprungligen var det ju en ryamatta. Och den får ju ett lite annat uttryck med den här långa pälsen. Sen ser vi den röda stolen. Där vid sminkbordet. Det här sminkbordet med tre speglar, det har nog inte riktigt kommit i, kom nog aldrig i tillverkning. Antagligen var de här speglarna kanske blir lite tungt för den här ställningen. Och sen är det såklart en öppen spis. Där hade alltid Josef Frank och Estrid Eriksson med i stort sett i sina inredningar. Sen sovrumsdelen är också väldigt charmig tycker jag. Den här rundade väggen som då är klädd med floraplanscher. Lindmans flora. Och det var en idé som Estrid Eriksson, antagligen hade hon den med sig. Men när hon som ung student besökte Carl von Linnés Hammarby i Uppsala. Så såg hon hans sovrum som då var klädd med floraplanscher från, det var ju tidigt 1700-tal. Och den idén tog hon med sig. Ni har säkert sett florabyrån som är klädd också med floraplanscher. Ja. Så här såg det ut i New York. Det var ungefär samtidigt. Den här utställningen, världsutställningen i New York fick ju lite mer uppmärksamhet och publicitet. De svenska utställare som var med, det var återigen det här gänget, Svenskt Tenn, NK, Georg Berg, Carl Malmsten, Elsa Gullberg. Det var en journalist som myntade det här uttrycket Swedish Modern i den här utställningen, det har ni säkert hört. Och det var den här lite mjuka, organiska funktionalismen som de svenska företagen visade. Som var väldigt tilltalande. Någon slags frihet och trivsel. Ombonad och så då lite fokus på hantverk. Det här är en ganska läcker interiör tycker jag. Svartvitt rutigt golv. Säkert något Frank hade med sig från sin tid i Wien. Och så då den här rutiga soffan. Öppen spis ser vi återigen. Och så det här stora, fina skrivbordet. Sen ser vi någonting spännande där, på skrivbordskanten. Och det är såna här små ekollonbaser. Och det visste inte jag att de var med så tidigt faktiskt i bilden. Det trodde jag var något som Estrid Eriksson hade kommit på lite senare. Det var kul att upptäcka. Här har vi dem. De är jättesöta och vi har med lite. Har ni provat att göra såna här? Det är ganska klurigt.
Vill man ha experthjälp så har jag med min mamma här på första raden. Hon är ju fena och får dem att gro. Jag brukar plocka 25 och 2 kommer om jag har tur. Men man ska ju plocka många, man ska se ut en fin ek. Egentligen så är, täcker ju inte allemansrätten. Man får inte lov att plocka den här typen av ekollon ute i naturen. Men kanske i en stadspark eller om man har en egen ek. Så. Det gäller att plocka många, lägga dem i vatten så till hälften täcks. Och så gå runt och skaka några gånger varje dag. Under 3-4 veckor. Har man tur kommer det lite rötter. Och då kan man sätta dem i en sån vas. Och då brukar man ha tur att det kommer en skir liten ek också. Och de är ju ljuvliga. Och de kommer just då i framåt jul när allt är så kallt och mörkt. Här har vi Mistress of Modern herself. Det var en journalist som kallade Siri Eriksson för det. Det här fotot tog hon i Los Angeles då 1939 inför de här två utställningarna i USA. Det är lite kul det här året 1939, för när hon är i San Francisco så passar hon på att åka till Chinatown på inköpsrundor. Handlar saker med sig hem till butiken i Stockholm. Framförallt åker hon ju ner till Mexiko och gör gigantisk inköpsrunda. Så i slutet av sommaren 1939 så lastas det på Nybrokajen utanför Svenskt Tenn 70 lådor med varor från Mexiko som hon har åkt runt och beställt. Och sen gör man en utställning på Svenskt Tenn, mexikansk utställning. Hon fyller butiken med mexikansk keramik och sombreros och kaktusar. Och det är nog en av de mest omtalade utställningarna i Svenskt Tenns historia. Mexikos ambassadör var där och invigde. Big happening. Estrid älskade ju att resa. Här ses hon med sitt resesällskap som ofta var med. Ragnhild Lundberg. Härlig bild, säkert från åren där 1939. Kommer vi in på favoritmöbel till. Tyresöbyrån och en av de vackraste möblerna. Ofta fanerad med almrot och så då ben av mässing. Formgiven 54, så det är lite senare möbel. Den heter Tyresöbyrån för Estrid Eriksson hade den i sin hall i sitt hem 12 veckorna. Dels hade hon ju en liten lägenhet på Strandvägen ovanför butiken. Men så 1931 så köpte hon ett fritidshus ute på Tyresö som hon kallade för 12 veckorna. Här är en bild från hallen. Man har precis kommit in i hallen. Och då ser man Tyresöbyrån där. På vänster hand har man den då. Världskartan på väggen där är också en fin inredningsdetalj. Det satte Estrid gärna på väggen, stora världskartor. Påminner henne säkert om hennes resor. Fortsätter man på den väggen så ser man ett glasfönster fyllt med snäckor. Det kommer närbild på det sen. Hon använder ju gärna också snäckor i sina inredningar. Jag ska ta en möbel till som jag tycker är... Jag såg den här på en antikmässa nu i Stockholm nyligen. En likadan. Det är en väldigt fin modell tycker jag. Återigen med vitrinskåp. Och som både Lisa Frank och Estrid Eriksson tyckte om. Det är då en lite ovanlig modell. Och de kan man ibland handla också till lite lägre priser än de här riktiga klassikerna. Jag tror det här paret bokhyllor gick för ungefär 24 500 inklusive provision. Och det är 12,5 styck. Tycker jag ändå är ganska bra för Josef Frank möbler som inte görs längre och egentligen gör dem lite extra intressant. Och så måste vi prata om Josef Franks tyger. Som är ett alldeles eget kapitel. En egen föreläsning, Karin. Som vi planerar. Han var ju en fantastisk mönsterkonstnär. Det här tyget heter Aralia. Det ritade han redan under sin tid i Wien. Så det tog han med sig till Svenskt Tenn. Primavera.
lite ljus bild, men jag tror ni vet hur det ser ut. Det var ett av Eskil Erikssons favorittyger. Hon hade det i sitt vardagsrum på 12-veckarna. 1944, när Eskil fyller 50 år, så ställer hon till fest och bjuder in kollegor, släkt och vänner. Och när hon tar emot sina gäster så har hon vid sin sida en man som presenterar sig som Sigfrid Eriksson. Och då tänker alla, det här måste ju vara en släkting. Men under middagen då så håller Eskil ett litet tal. Och då presenterar hon kapten Sigfrid Eriksson som sin nya man. Och det är en total överraskning för alla som är där. Och det säger lite om Eskil som person, hur privat hon var. Och det roliga är att han heter ju Eriksson. Eskil Eriksson, hennes flicknamn stavas med K och ett S. Och kapten Eriksson heter då med C och ett S. Så det är väldigt praktiskt också. Ja. Var fick Estrid Eriksson sin inspiration till alla de föremål som hon fick idé till och som sen Frank realiserade och ritade? Här har vi en grön glasask som är underbar. Om ni som har sett, gjordes även i rött, klarglas, blått också tror jag. Det är lite spännande, för man, hon gick ju gärna på museer, fick inspiration. Hon var ju mycket ute och reste och såg föremål i Asien och Sydamerika. Kan det vara så att hon har varit på Nationalmuseum och sett Hanna Paulis målning från slutet av 1800-talet. Ser ni glasasken där? Det är precis en sån. Jag tror hon fick en idé när hon såg den. Och så gick hon till butiken och sa, professor Frank, kan du rita den här asken? Och skicka ritningen till Gullaskruv och be dem göra den. Det var ju först Gullaskruv och sen Reimyre. Likadå, på den här ser vi också, jag tror hon tyckte om den här dukningen, hon var intresserad av dukningar. Den här stora, härliga, om det är kaffekanna eller tekanna, där står en liten sidan om också. Här har hon dukat buffé, tidigt 30-tal. Visst känner man igen den här kannan? Jag tror hon har beställt en sån från England helt enkelt, i nysilver. Där ser vi återigen världskartan på väggen. Det etruskiska halsbandet, tror jag ni känner igen. Vad fick Eskil Eriksson idén till det? Hon var i Rom 1936 och gick in i en antikhandel och där hittade hon det här halsbandet och köpte det. Sen väl hemma i Stockholm igen så låter hon göra det i förgyllt tenn och även i tenn. Och då har hon ju stort sett använt samma former. Det är väldigt exotiska föremål. Elefanten är ju ett vanligt förekommande motiv hos Eskil. Det här sigillet är från eller kom på 40-talet. Elefanttyget känner ni till. Det sägs där att Eskil såg ett tyg från belgiska Kongo, det var på 30-talet. Och så gör hon i stort sett samma tyg själv, de med olika bakgrundsfärger. De kinesiska hindarna känner vi igen. Katten tror man är från en peruansk förlaga. Hon var mycket på Etnografiska museet i Stockholm och blev inspirerad. Framförallt då till de här föremålen. Ni kanske känner igen den stora vasen. Förebilden är där ett peruanskt ler, en lervas. Som då är från alltså före 1500-talet. Och så låter hon göra den i tenn. Och det gör hon redan på 20-talet då. Och så den här roliga brännvinsfisken. Det har också samma ursprung. En peruansk keramikfisk. Som hon då gör i tenn. Och tanken är att den fisken ska ligga på ett tennfat fyllt med is. För att hålla brännvinet kallt.
Och den är ju lite udda, den här fisken, tycker jag. Den är väldigt festlig. Mm. Ja, här ser vi det här fina fönstret från 12-veckorna. Fyllt med snäckor. Det använder hon ju gärna i vitrinskåp, som hon fyllde med snäckor och favoritföremål från sina resor. Någonting som man kan göra själv, tycker jag. Plats med sina favoritföremål. Ganska härlig tanke. Precis, där har vi 12-veckorna igen. Med snäckfönstret. Nu ska vi komma in på lite nya grejer. Ni ser, jag har tagit med mig mycket saker här idag. Och ni som är lite uppmärksamma har nog sett att allt är ju inte Frank och Svenskt Hem som jag har tagit med mig. Och det är det som är lite klurigt. För när man nu vill gå ut och titta på auktioner och antikhandlare och antikhandlare och är lite pigg på att köpa föremål från Svenskt Hem, vad ska man tänka på? Det är inte helt lätt, för möblerna är i stort sett aldrig signerade. De möbler som Josef Frank har ritat. Mitten på 80-talet började man brännstämpla, för då hade man ett jubileum. Men de möblerna som är tillverkade före dess är, jag har nästan aldrig sett äldre möbler med stämplar. Ibland sitter det en pappersetikett, men det är väldigt sällsynt. Så det gäller att kunna modellerna. Lamporna är ju ofta stämplade med Svenskt Tenn, och som sagt, allt tenn är ju välstämplat. Glaset kan också vara lite klurigt. Men det gäller att, det bästa tipset tycker jag är att man läser. Det finns ju väldigt mycket, ni får gärna kolla i mina bokhögar här sen. Kristina Wängberg Eriksson har skrivit mycket bra böcker om Josef Frank till exempel. Om det inte finns att köpa i bokhandeln så finns det antikvariskt. Men vi ska börja titta lite grann. Då ska vi börja med en hortusprovning, tänkte jag. Hortuskrukan tror jag ni känner till allihop. Men om man tittar tillbaka i tiden, nu har ju kunskapen ökat väldigt mycket. Men det har inte alltid varit så lätt för auktionshus och antikhandlare att hålla tungan rätt i mun. Men den här känner ni igen allihop. Vad som är lite kul med den här är att den är röd. Det gör man inte så mycket idag. Rött glas är svårt att blåsa, för det, har man fel temperatur på massan så blir färgen fel. Sen framförallt innehåller det ju kadmium som är så giftigt, så man måste ha bra fläktar och sånt där. Men den här krukan, den är lite lurig. Tror ni, är det Frank och Svenskt Tenn? Nej, vad säger jag? Det är en otroligt läcker kruka. Men det är Arthur Percy som har ritat den. Det är Gullaskruv, tidigt 50-tal. Den heter Ellips. Och för några år sedan kunde en sån här dyka upp på auktion, eller antikhandeln, som Josef Frank, Hortus-typ. Så då gäller det att fråga. Men idag tror jag att man vet. Hoppas jag, alla handlare och auktionsförrättare. Vad har vi här? Är det en Frank eller är det något annat? Ja, det är en Frank. Den här är faktiskt ganska nyköpt. Så här såg hortuskrukan ut när den kom på 30-talet. Frank gjorde den i mässing först. Men sen kom ju kriget och det var svårt att få tag på metaller. Och då vände sig Estrid Eriksson till Gullaskruv och Reimyre, de två glasbruken, och gjorde hortuskrukan i glas. Och det var egentligen då den kom, i det här utförandet. Den här flotta saken. Känns det Frank? Eller känns det något annat? Det här är ingen dålig grej heller. Vi har lite experter här på den falangen. Detta är ju inte Josef Frank, men det är Simon Gate för Sandvik. Pressglas också.
jätteflott i formen tycker jag. Det här är ju 20-30-tal, så det här är ju innan Mottoskrukan kom. Det är ett bra exempel på den här vackra vardagsvaran som man ville få fram. Den här är klurig. Det här är lite överkurs. Det här är ju en Josef Frank Hortuskruka. Det är en variant på Hortuskrukan. Det kluriga är att den här har ju inte gjorts på många år. Så man ser den i stort sett bara på andrahandsmarknaden. Den är ju sällsynt. De är väldigt fina tycker jag. Man undrar lite varför Svenskt Tenn inte tar upp den. De borde ju ha formarna. Men det kan ju vara något annat. Så nu är ni Hortus-experter. Jag kunde inte komma på någon andra som är i närheten. Sen har vi hummertallrikarna. Det har ju också gjorts. Tog jag med två här som ibland har förväxlats eller har rått lite osäkerhet. Jag tror ni känner igen Josef Franks hummertallrik här, den släta, tunga. Det här tror man ju också var en idé från S.J. Eriksson. Och sen var det Josef Frank som ritade själva tallriken. Känner ni igen den här? Också en jättefin hummertallrik. Eller skaldjurstallrik. Det är återigen Arthur Percy. Det är ju hans räffla-serie. Gullaskruv. Tidigt 50-tal. Men det blir ju lite prisskillnad på de här tallrikarna. Franks tallrikar kostar ju alltid lite mer. Men de här har ju också blivit attraktiva. Rött glas. Men det är mest de gröna glaset man ser. Förlåt? Är det mest det gröna glaset man ser? Jag vet inte. Det är ju härligt att äta på gröt. Jag tror Percys hummertallrikar kanske ligger på 400-450 kronor styck. De är också attraktiva. Jo, ganska ovanliga. Men då kommer de ja. Den tidiga svensk tennkunden, var det liksom ansågs det vara en radikal affär? Det var unga kunder då och sen blev det högstatus så småningom. Eller hur gick den? Vi pratade om hummertallrikar. Vem köpte svensk tenn i början? Ja. Du tänker redan då 30-40-tal. Det var lite djärvt i början. Och sen ja, de stack ju ut. Men samtidigt fick de ju otroligt positiv press. Och var ju liksom lite speciella jämfört med andra liknande butiker. Så det var nog lite tuffa, modiga kunder tror jag. Sen var det ju inte billigt på den tiden heller. Så det var... De hade lite pengar. Ja, om jag får gissa. Ja, utan att egentligen ha läst om det. Nu kommer vi in på glaslövja. Det är ju härligt och det har ju verkligen kommit tillbaka. Den här bladformen. Här har vi faktiskt tre olika kan man säga. Här är ett bulligt runt lite större version. En väldigt härlig form. Sen har vi det lite taggiga. Så har vi. Och här har vi ett av de här är ju Josef Frank. Och det tror jag ni kan gissa. För ni har säkert sett. Det görs ju i tenn idag. Återigen var det så när Frank ritade det här lövet på 30-talet så gjordes det i mässing. Sen kom kriget och då var det svårt att få tag på metall och då lät SD göra det i glas. Och nu görs det bara i tenn, har jag förstått. De har ju lite olika uttryck. Jag tycker glaslöven är väldigt vackra. Men de görs inte idag. Och om man nu ska ge lite tips. Om man går på antikmarknad då kan man, om man har supertur, kan man hitta såna här löv. För det är ju inte många som vet vad det här är. Så då slår man till. Så det är ju lite
jättekul. Det finns fortfarande en chans att göra lite bra fynd. De här återigen, gissar ni, det är den här Arthur Percy igen på Gullaskruv. Han har gjort mycket härligt. Här har vi en härlig bild från 1951. Vi ser den blå återskrukan i bakgrunden. Där ser ni glasasken igen i rött. Och den har små handtag. Och det hade antagligen de tidiga glasaskarna. Så antagligen Estrids fina tändburk där till höger. Sitt i mitten ser vi en söt liten coaster. Jag har med en sån här. De är ganska enkla egentligen. Vänder man på det så är det lite papp. Och så är det små kulfötter av tenn. De är väldigt söta. Den här slingorkanten. Det har blivit ibland lite så att dyker upp föremål med den kanten så tänker man Svenskt Tenn och Josef Frank. Så där ska man vara lite uppmärksam. För det var ju en ganska populär form under 40-talet, de här lite slingorna. Här har vi en ljusstake som man ett tag trodde var Josef Frank för Svenskt Tenn. Eller i varje fall Svenskt Tenn. Idag vet vi att det var Lars Holmström i Arvika som ritade den. Det var för Värmlands hemslöjd. Den finns med på en dukning från 30-talet för svensk hemslöjd. Men än idag tror jag att det finns en och annan som kan säga att det är Svenskt Tenn. Men då vet ni att det är det inte. Det är Värmlands hemslöjd. Det är lite olika objektsbeskrivningar som den har sålts som de senaste 2 åren. Och klubbatpriset på den här har varierat mellan ungefär 2 500 och 700 kronor. Men det positiva med det här är att Lars Holmström har blivit riktigt känd. Och man har börjat upptäcka föremål av honom som är fantastiskt flotta armaturer i mässing och glas. Det visade sig att han var med på Parisutställningen 1925. Så det är ju spännande. Jag tog med lite ljusstakar här av Frank. De här är kända. De har ni sett. Jag tror inte att Frank gjorde ljusstakar för små ljus. Vad jag vet. Så där kan man, det kan vara det första man tror. Här ser vi bordsspegel med den här slingorkanten. Men antagligen kunde man köpa det här på meterbara, den här slingan. Så det var många tillverkare. Kan vara att NK sålde den här. Här har vi en spegel till som också har varit lite i gränslandet. Det här är en jättefin spegel, röd med hångiram. Med den här söta kanten. Det är antagligen Westbergs möbler i Tranås. Det var en firma som gjorde fina möbler. Gärna i mahogny med mässingsdetaljer. Jättefin rottingspegel. Jag kan mycket väl tänka mig att Essie Eriksson tog in de här speglarna och sålde. Josef Frank ritade ju mycket rottingmöbler. Men sen köpte hon även in rottingmöbler utifrån som komplement. Och då kan det ibland bli så att när man lämnar på auktion kanske sina morföräldrars gamla rottingmöblemang och så vet man att det är köpt på Svenskt Tenn. Men då är ju frågan, är det ritat av Frank? Eller är det då inköpt av Estrid? Det tycker jag man ska fråga. Om det står att det är Josef Frank som har ritat det, så frågar man, hur vet ni det? Och kan man på något vis styrka med hjälp av bilder eller gamla kvitton och så? För prisskillnaden är ju ganska stor om det är ett vanligt rottingmöblemang eller om det är ett möblemang av Frank. Så ska man vara frågvis. Här har vi en jättesöt spegel. Ganska enkel träram som är klädd med tyg med murgröna. Ja, just det. Är det Svenskt Tenn eller är det någon annan?
Ja, det här är Estrid Eriksson själv. Den, är, den här som såldes, den gjordes lite olika storlekar. Den här är ungefär 55 gånger 55. Brukar gå för runt 5 500 på auktion. De görs ju inte längre idag. De är väldigt charmiga. Här har vi en ganska härlig bild på Estrid Eriksson tillsammans med hennes favoritföremål Lennart Nilsson som har tagit fotot. Han och Estrid var goda vänner vad jag har förstått. Han har tagit mycket bilder från butiken och Estrid och Josef Frank. Vad som är lite kul i den här bilden tycker jag ser en maskrosbollen som är i mitten. Det var ju en av hennes favoritblommor. Här ser vi titta hortuskukan i mässing. Här ser vi de kinesiska hindarna där nere. Vackra bestick. Hon beställde ju mycket bestick från England som hon dukade med. Och ritade även själv bestick. Här ser vi att hon är lite äldre. Nu har vi ju pratat väldigt mycket om Svenskt Tenn. Den första delen av Svenskt Tenn. 20-talet var så fantastiskt. Och 30-talet. Och 40- och 50-talet. På 60-talet så... Josef Frank börjar bli gammal. Han går ju bort 1967. Där är ju en stor utställning på Nationalmuseum efter hans död 1968 som är nog en av de mest fantastiska utställningarna över Svenskt Tenn. Det finns en jättefin katalog från den utställningen med mycket bilder. Och kan man få tag på den katalogen, då har man bilder på mycket gamla modeller som inte görs idag. Och det är ju mycket värt. 70-talet, 1975... Så är Estrid 81 år. Men då bestämmer hon sig för att sälja Svenskt Tenn. Hon har ju inga egna barn som kan ta över. Då säljer hon till Kjell och Märta Beijers stiftelse. Och det är lite kul för hon är ju, hon gör det 1975. Men hon är fortfarande vd fram till 1978. Och sen kommer den första då vd:n till Svenskt Tenn egentligen. För första gången anställer man en vd. Och det blir Ann Wall. Som är där under många år. Jag intervjuade Ann Wall för ett par år sedan inför en artikel. Det var otroligt roligt att träffa henne och höra hennes berättelser. Men någonting som hon gjorde, många handlade ju på krita på Svenskt Tenn. Alltså man skrev upp på en lista. Och så betalade man lite längre fram. Och det där blev ju ganska mycket administration. Och det var mycket skulder som skulle drivas in. Så det satte Ann Wall stopp för. Det var en och annan kund som knorrade. Men det fick lite ordning på ekonomin. Det gick som bort 1981. Ja. Efter ett fantastiskt liv. Jag tror butiken var ju väldigt mycket av hennes liv. Där hon kunde förverkliga sig och resa. Och ha mycket kul tror jag hon hade. Hon följde liksom sin intuition och sin näsa. Hon gjorde ju allt som hon kom på. Fanns liksom inga hinder. Ska man sammanfatta lite snabbt? Pappret tog slut lite där. Man kan inte ha med allt. Men från 1924 då till det här fantastiska året med världsutställningen i Paris. Utställningar i USA. Mrs. Close som kom till Stockholm och beställde det här tennöblemanget. 1930 är ett viktigt år när Svenskt Tenn började sälja möbler. Det var en stor förändring från att bara ha sålt tenn. Det här fantastiska året, 1939, med utställningar i San Francisco och New York och resa till Mexiko. Jag blev nästan matt. Jag läste om henne när hon var i New York 1946. Hon var där i 2 månader och besökte 400 adresser. Där hon handlade och funderade. Och det är fantastiskt. Och tänk bara vara borta från butiken så länge. Hon hade nog väldigt duktiga medarbetare i butiken på plats.
som skötte ruljansen. Och så då 1944 när Estrid Eriksson blir Estrid Eriksson med C. Och utställning på Nationalmuseum. Det blev ju några stycken sådana faktiskt. Och det tror jag var otroligt viktiga utställningar för henne. På hemmaplan. Och 67 går ju Frank bort, ja. Och 75 lämnar hon över sitt livsverk. Därför börjar jag närma mig lite slutet på min presentation. Det gick. Jag får nästan avsluta med ett av mina favoritföremål. Som är det här lilla elefantsigillet. Som jag fick som doppresent 1968. Så det är ju ganska gammalt. Ja, då hoppas jag att ni har fått mycket nya kunskaper nu. Att ni kanske har fått lite mer att forska på. Det finns otroligt mycket spännande i Svensk Tens historia. Alltså jag har ju bara skapat ytan. Det känns som man skulle kunna prata hur länge som helst. Och har ni frågor så kom, hör alltid av er. Så ska vi se om vi kan svara. Om vi känner igen grejerna. Tygarna hade varit spännande. Ja, det hade ja, då, det är ju, trackstyger är ju helt unika. Jag har ju en textilskatt i Sverige, så NKs textilkammare och jobbs i Dalen. Så. Men NK är, Frank är ju ändå lite i en klass för sig, tycker jag. Har vi någon annan fråga som vi sitter och funderar på? Jag skulle vilja veta utav de här olika föremålen. Eftersom det är ju Hortus sen, men de här andra då sandbitar, vilken skulle kosta mest? Ja. På en auktion typ. Kan du upprepa frågan? Jag har ju 5 Hortus-typer här. Vilka skulle kosta mest på en auktion? Och tänker du av alla 5 då? Ja, lite kul. Ja, alltså, jag är inte stora. Det kan jag säga att det är Hortuskrukan i rött. För den är ju så pass... ibland tar ju Svensk Tenn upp den röda. Och då tror jag de tar nästan 6000 för den nu. Men det beror på att den är röd, men annars ja. Själva kulorna. För de här, de är ju faktiskt väldigt snygga. Ja, då är det ju den här. Jag menar, ja då är det där. Ja. För att den också är ovanlig, för att den inte görs längre. Jag tror en sån här i antikhandeln ligger på 4 500 ungefär. Och då får man hoppas att det inte är för mycket nagg, man får kolla fötterna. Men det är ju väldigt trevligt. Och då, spännande för att den inte finns i nytillverkning. Den här köpte jag själv för inte så länge sedan. Den var faktiskt inte... minns inte, men det var inte jätte... De finns ju nu, ja. 900 har den kostat. Visst är det någonting på 900? Det är en väldigt härlig form, tycker jag. Den här pösekrukan Ellips. Den är ju jättefin. Den har gått upp lite i pris. Jag tror man får betala strax under 2000 kanske. Om den är fin. 1500 kanske. De är ju ofta ganska kalkade, de här krukorna i botten. Och man vill ju helst ha så fin som möjligt. Den här Sandviks, det här glaset tycker jag är oförskämt billigt just nu. Ja, jag tycker den här är jätteflott. Den här kan väl ligga runt 1200-1500, men den blir knappt såld. Konstigt nog. Ja, jag tycker själv att de är urflotta. Men det är kanske det här bruna glaset. Ja, visst är det. Ja. Det var ett tag att det skulle vara vitt. Men nu är det lite mer färg i vår inredning. Alltså. Och överhuvudtaget det svenska glaset, det är väldigt undervärderat tycker jag. Så ska man handla på auktion idag med lite vinstintresse, då tycker jag glaset är bra val. Den här är ju då från Rita 1923. Så det är 2 år före Paris-ställningen. Ja.
ett tyg här som är lite kul. Nu känner jag kanske igen mönstret. Men ändå inte riktigt. Det är ju La Plata som finns i blått idag. Men det här är ett gammalt tryck, grönt. Och det är också lite kul när man hittar de här gamla tygerna som inte görs. Och den här fransen runt om, den är nog original.